Förlamade Matildas babylycka har fått tvillingar. Matilda Strandberg Lindberg, 26, är förlamad från midjan och neråt och trodde inte att hon någonsin skulle kunna genomgå en graviditet. Men hennes kropp motbevisade henne och i torsdags föddes tvillingarna Sixten och Agnes via kejsarsnitt. Det känns fantastiskt, det är det finaste vi har fått, säger hon. De föddes 2 månader för tidigt och det var inte en helt odramatisk förlossning. Men nu är de här, Sixten, 975 gram, och Agnes, 1450 gram, har kommit till världen. De mår bra och läget är stabilt. De ser olika ut trots att de är så små och man ser att de är olika individer, vilket är jättehäftigt, säger hon. Matilda Strandberg Lindberg har suttit i rullstol hela sitt liv och är förlamad från midjan och neråt och hon har därför varit osäker på om hennes kropp skulle orka en graviditet. Men istället blev det dubbel lycka när hon upptäckte att hon var gravid med tvillingar, något som SVT Nyheter Blekinge tidigare berättat om. Opereras akut i onsdags förra veckan och åkte Matilda Strandberg Lindberg och hennes make på rutinkontroll i Karlskrona och där fick de veta att hennes moderkakor inte orkade mer. De skulle akut behöva göra kejsarsnitt, det blev för trångt för barnen att vara i min kropp, säger hon. När de var på väg till sjukhuset fick de veta att neonatalavdelningen i Karlskrona inte hade plats och paret fick istället åka till Jönköping. Det kändes jättejobbigt och det var jättemycket känslor eftersom vi inte hade fått någon hint om det innan att vi kanske inte skulle kunna föda i Karlskrona. Men idag är vi glada för det, för de är jätteproffsiga här i Jönköping, säger Matilda Strandberg Lindberg. Fantastisk känsla, på torsdagen gjordes operationen och klockan 10.45 utkom tvillingarna, båda små men välbehållna. När Matilda Strandberg Lindberg vaknade upp var det första hon frågade om barnen levde. Sedan fick jag åka in och se dem och det var en fantastisk känsla som inte ens går att beskriva, säger hon. Eftersom barnen föddes för tidigt ligger de båda på neonatalavdelningen där familjen kommer att bo kvar ett tag för att de ska kunna växa till sig. Under måndagskvällen ska Matilda Strandberg Lindberg få hålla sin dotter för första gången. Det ska bli jättespännande och kommer nog kännas väldigt speciellt, säger hon.